En och tio i tredje perioden efter partiet på 25-8. Gångtryck nummer 23, Arthur Pandemin. Att det är en underutställning. Vi har ett drag i våra 50-50-lotteri och vinst på
har uttagit på lott nummer 29. Det går bra att hämta priset som jag kan tjäna på 285 kronor. Det går bra att göra det nere vid entrén. Tack för att ni är med och stödjer inte på Vännersborg. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Vi har tagit ut matchens ledare också i utläggdagarna. I nästande kvartille går priset till nummer 68, Sebastian Olofan. Och i hemmalaget går det till nummer 10, Mats Johansson. Priserna går att utgå i samband med att matchen är slut. Och priserna till matchens ledare är priserna av Västland, Elisabeth, Mellerud och Kåpanglinare, Kanadsborg. Utan att det är